doktorn, jag vet att det är sent. Men det här är inte illa ment. Jag söker dig nu helt akut på grund av svåra smärtor i min buk. Ja, du får gärna känna, nej det gör inte ont. Och inte där, och heller inte där. Men jag har mycket hög smärttröskel. Jag är inte som de andra, det kan jag lova er. Jag har hög smärttröskel, undersök mig mer. För doktorn, här är min konklusion. Jag har en dold inflammation. I 10 dagar har jag haft feber. Om kvällen är jag varm som en Weber. Jag tar med min temperatur, jag mäter den var du vill. Jaså, bara 36,5. Men jag är lågtempare. Jag är inte som de andra, det kan jag lova er. Jag är lågtempare och jag har hög smärttröskel. Undersök mig mer. För doktorn, jag känner mig så svag och yr och orkeslös och vek. Jag tynar långsamt bort dag för dag. Ser ni inte att jag är för blek? Jag tar med mitt blodvärde, det är jättelågt. Jaså, mitt HB är normalt. Men jag har precis kommit hem från ett höghöjdsläger. Jag är inte som de andra, det kan jag lova er. Jag har varit på höghöjdsläger, jag är lågtempare. Och jag har hög smärttröskel, undersök mig mer. För doktorn, ibland så är jag less. Och då så kan jag känna stress. Ibland har jag svårt att somna in. Ibland kryper oron i mitt skinn. Jaha, det verkar inte som en depression. Och inte utbränd, inte ens en kris. Men doktorn, i vanliga fall är jag en väldigt positiv människa. Jag är inte som de andra, det kan jag lova er. Jag är alltid positiv och jag har varit på höghöjdsläger. Jag är lågtempare och jag har hög smärttröskel. Undersök mig mer. Vad sa ni doktorn att jag måste gå? Att ni har inget mer att bjuda på? Och ni vill inte ta någon röntgenbild? Förresten, vet ni om att jag är skild? Jaha, ni undrar varför som jag säger det. Okej, det är något ni inte vet. Jo, doktorn, jag är förälskad i er. Jag är inte som de andra, jag är kär i er. Och jag är alltid positiv. Jag har varit på höghöjdsläger. Jag är lågtempare och jag har hög smärttröskel. Och jag vill träffa er. Jag älskar när ni ler. Snälla ni, jag ber. Undersök mig mer.